Det är högsommar och en vagn kommer längs den krokiga skogsvägen. En man och en kvinna och den spända förväntan inför allt vad som komma skall. Hon läser namnet på skylten när vagnen åker förbi. Så mycket och så länge som hon längtat hit och slutligen är hon äntligen här. Även om det bara är en by mitt i ingenstans så vet hon att hon nu kommer till sina drömmars mål. Här på den plats där det nya och gemensamma livet äntligen ska ta sin början. Här i dalen mellan blånande berg. Den mörka skogen lättar snart och den vidsträckta dalen med sina stora åkrar och utspridda gårdar breder ut sig framför dem. Josefina har hört så mycket gott om den by som från och med nu kommer att bli deras hem. Och hon hälsar glatt på det ortsbor som nyfiket tittar på den passerande vagnen. I den lilla byn hade sedan 1600-talet funnits en hytta. Men den lades ner för 20 år sedan och ett stillsamt lugn råder nu över bygden. Men byn befinner sig i en brytningspunkt. Allt tack vare att denna man, Skarp Jakob Jansson, några år tidigare gjort en malmfyndighet uppe på bergets krön. Gruvbrytningen på Långfallet har nu kommit igång i mindre skala. Vagnen rullar sakta vidare. Josefin trycker sin makes hand allt hårdare och även om resan varit lång och tröttsam så kan hon nu inte sluta le. Josefin sträcker handen utanför vagnen och låter den sakta svepa över åkerkanten genom de solvarma stråna. Näsan kliar och ögonen tåras och den torra grusvägen gör den nya fina klänningen som hon nyligen köpt inför resan, alldeles dammig och smutsig. Ändå har Josefin aldrig känt sig mer levande som just nu och här. Allt är så vackert, det solblänkta landskapet, sommarens eviga grönska och skönhet. Detta blandat med hopp, nyfikenhet, nervositet och glädje. Allt på samma gång. Allt just precis nu. Men allt tar sin början här. Inte i Räfåla, utan i Karlstad, 35 år tidigare.
Den 29 mars 1851 föds Eva Josefina Olsson Kalén, vad familj, släkt och vänner endast kallad Josefin. Och här, en bit därifrån, i Väse församling, även det i Värmland, den 6 november 3 år senare, när Gustav Eriksson Vermé föds. Året är 1853 och han har då 3 äldre syskon. Men till skillnad från sina syskon så ska han tidigt känna ett visst kall. Josefin ska samtidigt känna samma sak. Och även om de två kommer att växa upp ovetande som varandra så strävar de nu åt samma mål. Att bli lärare. Josefin utbildar sig tidigt till småskollärarinna. Hon bor vid den här tidpunkten tillsammans med några andra lärarinnor. Hon väljer nu även att ta bort Olsson i namnet. Hon kommer hädanefter endast kalla sig Kalén. Även Gustav ändrar sitt namn och antar nu efternamnet Örnqvist. Han bor då fortfarande hemma hos sina föräldrar. Gustav utexamineras som folkskolelärare från Karlstad folkskola i maj 1883. Under samma tidpunkt träffar han Josefin och de två blir snart ett par. Men deras första tid tillsammans kommer att bli kortvarig. Det rådde stor efterfrågan på folkskollärare ute i bygderna och det dröjer inte lång tid innan Gustav får sin första lärartjänst. Men tjänsten är i Dalarna och i början på januari 1884 flyttar han från Värmland och från Josefin. Han kommer då till Rifallet i Grangärde socken, mitt i de djupa skogarna i södra Dalarnas finmarker. Långt från stadslivet i Karlstad och långt från sin älskade Josefin. Men Gustav kommer trots allt trivas bra i Rifallet och han blir väl bemött av byborna som snabbt blir hans vänner. Undervisningen sker då fortfarande i detta hus, men en ny stor skola ska snart börja byggas. Två år har gått sedan han först kom till Grangärdebygden och det är nu på väg att bli sommar efter en lång och kall vinter. Han och Josefin försöker träffa varandra så ofta det bara går. Men det dröjer ibland långt mellan gångerna. Ödet vill sig så nu att samtidigt i byn Räfvåla, en bit därifrån, dör folkskoleläraren Anders Andersson. Och en ledig lärartjänst vid byns skolhus annonseras ut. Gustav och Josefin ser nu sin chans. Nu kan det allt börja. Börja på riktigt. Sommaren har nu slagit ut i full blom. Det är den 12 juli 1886 och allt har skett så snabbt. Gustav fick till parets stora glädje den lediga lärartjänsten. Och detta medförde även att en småskola nu kunde inrättas i skolan med Josefin som lärarinna. För en månad sedan, på självaste midsommarafton, gifte sig Gustav och Josefin med varandra. Och nu, på årets hittills varmaste dag, reser Josefin från Karlstad för att äntligen och på riktigt förenas med sin älskade make. Tågresan från Karlstad hade gått bra och nu väntar den sista biten med häst och vagn.
Gustav hade mött henne på stationen i Grängesberg. Och samtidigt som han hade kramat om henne hade han viskat i hennes öra att det var nu allting skulle ta sin början. Hon hade inte kunnat svara, utan bara nickat leendes. Gustav hade pratat gott om den by som nu breder ut sig med sina öppna fält framför dem. Hon tittar ner på tidningen från Karlstad som hon läste under tågresan och som nu ligger prasslande bredvid henne. Karlstad känns plötsligt så långt bort, som ett annat liv, för länge sedan. Vagnen svänger in på gårdsplanen och den vita byggnaden nästan bländas i det starka solljuset. Men Josefin kan inte släppa det med blicken, för där står det nu, deras gemensamma arbete och hem. Och Gustav hade rätt. Hans ord ryser i hennes kropp. Det är nu. Det är nu allting börjar. Det dröjer inte länge innan de första breven adresserade till herr och fru Örnqvist på den nya adressen kommer. Släkt, familj och vänner, alla nyfikna på hur det är i det nya hemmet och deras nya plats på jorden. Det första brevet kommer redan en vecka efter att de flyttat in. Josefin har då redan hunnit skriva att resan har gått bra. Och Albertina, Josefins syster, hälsade hjärtligt välkomna. Det kommer sedan fler brev, som det här, från Josefins vän som hon hade bott tillsammans med i Karlstad. Vännen tycker att det blivit tyst som en grav efter att Josefin flyttat. Hon målar sedan upp en bild om framtidens kommande skuggsidor. Långt borta från den nyförälskande smekmånens rosenskimmer. Och hur ska det egentligen gå att komma från en stad till obygd? Men Josefin är både kär och lycklig. Hon trivs väldigt bra i den lilla byn och beskriver trakten i livfulla färger. Hon trivs också med de välkomnande ortsborna. För att inte tala om alla barn. Hon gläds även mycket åt en ko som också bor på gården i anslutning till skolan. Kon bor i ett litet uthus på skolområdet och Josefin ser den redan som en del av familjen. Augusti kommer ett brev från vännen Anna. Hon är olycklig och till skillnad från Josefins sommar har den bara varit ledsam och dyster. Hon önskar nu att hon var i hamn från livets alla stormar, men hon vet inte hur.
hon fråga Josefin om råd. Skulle hon och Konstantin passa bra för varandra? Anna tycker att Josefin, som är nygift, nu borde kunna se och känna sånt. Josefin svarar. Och knappt en månad efteråt får hon brev om att Anna och Konstantin nu förlovat sig. Anna är nu lycklig. Så lycklig en dödlig kan bli. Lycklig är även Josefin. Hon är nu 39 år och efter alla år som tagit hand om andras barn har hon fått nyheten att hon äntligen väntar ett eget. Den 31 juli 1890 föds så Gustavs och Josefins första och enda barn, Tor Erik Helge. De två föräldrarna är både stolta och lyckliga. Och alla som träffar den charmfulla lilla gossen förälskar sig snabbt i hans glädjefulla personlighet och livfulla karisma. Livet på den nya platsen på jorden för Josefin och Gustav hade just blivit ännu bättre. Tor kom att födas och börja sin uppväxt i en by under stor förändring. Gruvverksamheten har nu börjat komma igång i större skala och med denna ett anrikningsverk byggts vid det gamla hyttområdet. Den gamla masugnen som står bredvid det nya verket rivs inte utan begravs istället under ett tjockt lager av sten och jord. Ner till verket har det byggt en linbana uppe från gruvområdet. Den dånar och väsnas långväga. Det råder nu full aktivitet och med den ökar nyinflyttningen till byn kraftigt. Och med den växer barnaskaran. Det går nu omkring 100 barn i skolan i ett klassrum. Förvisso är det utspridda på olika tider men byggnaden har blivit alldeles för trång och liten. Ett nytt skolhus måste därför börja planeras och byggas. Gustav är under denna tidpunkt även med att planera byggnationen av ett ordenshus. Men allt det där kommer plötsligt i andra hand. Plötsligt spelar bara en sak någon roll längre. Lille Tor är knappt ett år gammal när han en dag börjar hosta. De båda föräldrarna tror först att det är vanlig kikhosta men det visar sig snart att det är lunginflammation. En sjukdom som skördar många liv. Inte minst bland små barn. Gustav och Josefin vakar över den lilla gossen dag som natt. Och oron är stor både bland anhöriga och vänner. Skulle den gud de båda högaktar och lägger så mycket tillit till ta ifrån dem deras barn? Deras enda lycka. Och för alltid tystnar den livfulla lilla gossens kluckande barnaskratt som skänkt dem så mycket glädje och kärlek. Oron är så stor och de sömlösa nätterna tär på de två föräldrarna. De försöker hålla skenet uppe, inte minst inför skolbarnen, men inombords går det sakta sönder. Samtidigt blir dagarna till veckor. De söker tröst och hopp genom att bedja. Men det allra sista hoppet håller sakta på att rinna genom deras sammanknutna händer. Tor tillfrisknar dock till allas glädje. Och det dröjer inte länge innan kan fira sin första födelsedag. Av Josefins syster får han då en gul fin dress i present. Trots en orolig start kan nu Tor börja sin uppväxt. På riktigt. Några år senare, 1893, visas det en föreställning med Laterna Magica i Sunnansjö skola och någon dag senare även i Räfvål.
Magica, även kallad trolllykta, var en primitiv form av stillbildsprojektor och föreställningen blev mycket uppskattad. Både vid visningen inför skolbarnen samt vid den separata visningen inför allmänhet, lärare och lärarinnor. Hösten 1902 tas den nybyggda folkskolan i bruk. Skolan hade byggts på den plats där Kvarntorpet en gång låg, men det huset hade istället flyttats en bit längre bort. I den nya skolan finns det två stora lärosalar, till skillnad från tidigare en. Och det finns även två stycken lärarbostäder. Här vid den nya skolan byggs det som vid den gamla även en uthuslänga med stallplats på skolområdet. Där får Josefins och Gustavs ko nu flytta in. Det tar emot att lämna den vita slagstensbyggnaden som under 16 år har blivit deras hem. Men den nya tiden kräver att paret Önqvist nu flyttar till den nya skolan. Den nya skolan med sina luftiga lärosalar känns till en början enorm. Sedan något år tillbaka har dock gruvdriften tagit fart på allvar och inflyttningen till byn fortsätter i stridström. Under åren skickas det en stor mängd med brev till och från parets nära och kära. Men plötsligt slutar breven att komma till familj och vänner. Allt blir plötsligt tyst från herr och fru Önqvist. Årets första snö faller över dalen. Fastän det bara är början på november så biter sig den isande kylan långt in i märg och ben. Allt är fridfullt, tyst och stilla. Men allt är inte längre som vanligt. Någonting har hänt. Josefin hade för en tid sedan insjuknat i en sjukdom hon aldrig mer skulle bli frisk ifrån. Hon hade känt igen symptomen från när Tor insjuknat några år tidigare. Hon hade genast förstått att nu hade den hemska sjukdomen även angripit henne. Hennes tillstånd blir allt sämre och hon läggs in vid Grangärde sjukstuga. Gustav ser hjälplös på när hans älskade hustru sakta tynar bort framför honom. Och det är här, i sjukstugan, som Josefin den 2 november 1905 avlider i lunginflammation. Hon är då endast 54 år gammal. Den omtyckta lärarinnan sörjs av både bybor och skolbarn. Josefins resa, som hade tagit henne ända hit, genom ljusa lyckostunder och sorgtyngda orosmoment, var nu, alldeles för tidigt, över. Hon begravs 8 dagar senare, den 10 november, på Grangärde kyrkogård. Den isande kylan håller i sig och snön faller även denna dag. Den då 15-åriga Tor och
och den förkrossade Gustav står hjälplös och ser på när Josefins kista sakta sänks ner till den eviga vilan. För Gustavs del väntar det dock ett helt nytt liv alldeles bakom hörnet. Tre år tidigare hade nämligen en flicka vid namn Hilda Maria Larsson fötts i Ljusnarsbergs socken. Hon hade nyligen flyttat till Stora Tuna församling utanför Borlänge och på något vis möts Gustavs och hennes vägar omkring denna tidpunkt. De låter sig falla för varandra och även om det bara är några månader sedan Josefin jordfästes så inleder de två nu en romans. Den 16 september 1906 gifte sig Gustav och Hilda med varandra i Granjede kyrka. Trots att det höjs en del ögonbryn och även pratas bakom ryggar och stängda dörrar så är det inget som bekommer Gustav. Han trodde aldrig att han någonsin skulle bli lycklig igen efter Josefins plötsliga död. Men här står han nu, framför Hilda, inför Gud, lovandes trohet och kärlek. Lyckan har kommit åter i Gustavs liv och Hilda, blott 24 år gammal, är redan vid bröllopet gravid med parets första gemensamma barn. 2 månader senare, den 22 november, föds sonen Georg. Och 2 år senare, den 16 december 1908, föds ytterligare en son, Tage. Under denna tidpunkt lämnar Gustav läraryrket för gott och går i pension. Han lämnar även Räfvåla för att tillsammans med Tor flytta till Söpnarby utanför Borlänge. Det är strax efter jul 1909. Och här ska han nu leva tillsammans med Hilda och sina 3 söner och sitt nya liv. I Söpnarby ska den lilla familjen trivas och dagarna övergår snart till år. Men endast 4 år senare vill se ödet annorlunda. Det är till synes en helt vanlig morgon. Under natten har ett stilla regn fallit över bygden. Det daggvåta gräset och det sent utslagna liljekonvaljerna sträcker sig nu upp mot den svala solen som letat sig upp på det klarblå himlavalvet. Året är nu 1913, men det är någonting som inte stämmer. Allt är inte längre detsamma. Ett flyttlasse på väg från Söpnarbyn, bort från de milslånga fälten, bort från det öppna landskapet och bort från det nyfunna livet. För det är bara 2 som flyttar. Det är bara Gustav och Tor. De 2 kommer efter denna dag aldrig att återse Hilda igen. Snart tornar de välbekanta och blånande bergen upp sig i horisonten.
De milslånga trollska skogarna omfamnar välkomnandes. Och där, den lilla byn i dalen, den enda plats Gustav riktigt känt sig hemma på. Fastän det bara gått några år sedan den flyttade härifrån har mycket hänt i byn. Gruvan är nu i full gång och därmed har befolkningen ökat ytterligare. Ett mullrande eko fyller dalgången, liksom röken från verkets höga skorsten. En stor byggnad skymtar bakom träden. Det bygger ytterligare en ny skola nu. Denna betydligt större än de tidigare två och den har hela 6 stycken lärosalar. Dessutom byggs det 2 separata lärarbostäder på området. Det ska dock dröja 2 år innan den nya stora skolan kan öppnas. Alla minnen gör sig plötsligt påminda. Han tänker på när han först kom till den lilla byn. Det är så länge sedan nu, men allt känns plötsligt så nära och verkligt. Han ser hur Josefins hand sveper genom de varma stråna längs vägkanten. Han hör hur Karlstadtidningen prasslar lätt i vinden. Ser den otroliga glädjen i hennes ögon och känner hur hon trycker hans hand allt hårdare. Den stora lyckan och den enorma sorg som omger denna plats. Alla minnen kommer åter. Samtidigt är det här och ingen annanstans som är hans plats på jorden. Han tittar på den vita slagstensbyggnaden som förr var både hans hem och arbetsplats. Han tittar sedan på Tor som sitter bredvid. Snart ska även han lämna honom. Gustav flyttar in i huset mitt emot den gamla skolan. Han blir nu föreståndare för Rävåla poststation som då fanns i denna uthuslänga. Hit får byborna komma och hämta sin post och sina brev som Gustav noggrant och fint sorterat upp. Tor, som varit inskriven vid Gävle sjömanshus sedan 1913, lämnar mycket riktigt Gustav Rävål och även landet när han den 29 maj 1914, 24 år gammal, beger sig ut på öppet hav med destination Australien. Gustavs 2 andra söner, Georg och Tage, flyttar däremot snart till byn. Georg hjälper till med postsorteringen och de 2 blir bland annat med i Rävåla frivilliga brandkår som kommer att inrymmas i den nya skolans bottenplan. Det är tidig morgon. Och de slöjprydda älvorna dansar ljudlöst över vattenytan. En ensam lom hörs från den andra sidan sjön och en gök ekar mellan bergen. Det är den 29 augusti 1931. Under de tidiga morgontimmarna avlider Gustav Örnqvist. Han somnar in i sviten av åderförkalkning och han är då 78 år gammal. Gustav är väldigt omtyckt i byn och sorgen och saknaden efter honom blir stor. Hans begravning blir välbesökt och efteråt tar Georg över som föreståndare vid posten efter sin far. Byn och gruvan går in mot 30-talets intågande in i dess storhetstid. Om några år ska dessutom Räfåla byta namn till Saxdalen.
Det är nu över 130 år sedan Gustav och Josefin Örnqvist först kom till Rävåla. Långt bort från deras familj, släkt och vänner, men istället nära till varandra i det hus av slagsten som kom att bli deras gemensamma och älskade hem. Nyligen hittades denna slitna och vällästa bibel under golvplankorna i huset. Inskriptionen Peter ekar tyst till det förgångna och till levda liv. Här fanns även ett antal exemplar av trons segrar adresserade till fru Örnqvist. Här fanns även några tidningar från 1800-talets senare hälft. Här fanns även några affischer från svunna tillställningar och sedan länge upplevda evenemang. Och här fanns även den tidning som Josefin läste på tåget från Karlstad den där dagen 1886, dagen då allt tog sin början. De flesta av oss faller tids nog i evig glömska och tystnad. För Josefin och Gustavs del slutade inte deras historia när de dog. Deras ord har inte tystnat. Och deras historia har inte slutat.